Ja, oh my god, imorgon är det R5 i Fryshuset med Ross från Disney. Och det är, alltså det är precis nära grannen med mitt jobb. Jag var och kollade på mitt jobb igår. Plan International. Som ligger precis bredvid konserthuset. Alltså konserterna i Fryshuset. Oh my god, alltså det är värsta backstage. Jag kan ju se dem från fönstret. Det är, alltså det här är ju guld. Det här är ju perfekt. Jag fick ett brev från tandläkaren. 27 oktober, 10:03 ska jag vara där. Igen. Det funkar bra det. Varför är jag så hes idag? Gud, jag har inte ens gjort något. Jag fattar inte. Äntligen ett roligt brev. Och idag ska jag ha möte med Misa igen för att diskutera arbetstider och dagar. Det som passar bäst för mig. Och jag vill börja med halvtid för att jag vill mjukstarta och jag har inte tid med mer. Så att jag har nog att göra här. Halvtid, typ 3 timmar om dagen. Eller? Det får vi se hur det blir idag. Jag återkommer om det. Och nu är jag i tid igen till mötet. Det känns så skönt. Jag fattar inte hur det blir så. Men ja. Alltså jag gillar inte tomater. Men jag gillar tomatsoppa. Är inte det konstigt? Anyway, rösten börjar låta lite bättre nu. Kanske tomatsoppan gjorde susen för att det värmer upp rösten lite. Så att det, ja. Får se hur det blir. Vi får se hur det låter i eftermiddag. Så, nu går jag. Innan konserten imorgon kväll så ska jag ladda min laddare också. Jag måste komma ihåg att göra det idag. Och jag tar med mig Elsas påse också. Lilla Elsa. Gullig. Så, nu är mötet äntligen klart. Och jag kom till och med 10 minuter för tidigt. Igen. Alltså, vad är det med mig? Min ADHD-struktur som håller på. Ibland är jag för tidig, ibland är jag för sen och ibland är jag precis i tid. Vad är det som händer? Jag vet inte, men det är så skönt att vara i tid. Känna att man faktiskt klarade det, trots sin ADHD-struktur. Just nu håller jag på och repar in den där Agnes-rollen. Sen är det klart. Dit ska jag imorgon. Där är kolonilotten. Så att vi skulle klicka så. Och hon kan slänga sig i väggen om hon hittar på. Vi mötte blicken men jag tror. Det var en liten sneak peek på min bok som jag håller på att skriva. Jag håller på att göra mig i ordning för inför R5 imorgon. Men jag hittar inte deras halsband som jag köpte för länge sedan. Och deras släppsil. Var har jag lagt dem? Jag får panik. Nej du! Nu tror jag vet. Här är min gamla väska tror jag. Live happily ever after after. Oj, jag hade en massa nagellack också. Jag tror att de ligger här i. Snälla säg nej. Nej, jag trodde. Nej. Alltså vad är de? Jag behöver ju dem imorgon bitti. Alltså jag måste vara helt jätteförberedd. Nästa faktor. Här då. Här ser det också ut. Här. Nej, vilken jävel. För att de är blå, så jag tror att det här var ett av lusin blåa. Så jag tror att det här var en av dem. Det är London. Den köpte jag i London. Jag kan inte städa. Alltså jag bara hittar saker och så börjar jag leka med dem. Och så bara fastnar jag där. Och så 3 timmar senare så nej. Så jag är tillbaka på samma punkt. Jag kan inte städa. Tänker. Det bara går inte. Det är helt otroligt. Oh, fortsätt leta. Jag ska hitta den där. Repsilen och halsbandet. Australien. Mitt favoritland. Åh, jag vill så gärna åka dit.
kängurur. Australien höll på att säga. Koale. Men det värsta av allt, spindlarna. Jag är så livrädd för. Det funkar inte, men jag... När köpte jag i Thailand. Men jag hittar inte. Det är galet, jag får panik. Var är när jag hittar? Ja, men då vet jag inte var de är. Nu har jag letat överallt. Det är lådor. Där också. Nej, vart är det? Där också. I halsbandshörnan. Och det hänger alla halsband, så jag tänkte att den också hängde där då. Jag tror jag har lagt den på ett annat ställe. Där jag bara har R5-saker. Men då kan ligga här någonstans. Jag har också för att jag kan ha lagt dem. Så jag ska kolla där. Om jag inte hittar dem där så... Då vet jag inte var de är alltså. Det här känns det ändå som de skulle kunna ligga. Här är så här färgglatt och så. Men ja, jag vet inte. Svårt det här. Ska vi se. Oj. Just det, jag har min polkagris kvar från Gränna. Den ena har jag på. Den andra har jag ätit upp. Åh, här är Pernilla Wahlgrens. Ja, här är Pernilla Wahlgrens. Jag fick av henne när jag handlade. Så. Men vad är halsbandet? Det är läppsyn. Ja, men herregud. Nej. Alltså, jag måste städa här. Det här är inte bra. Alltså, jag hittar ju ingenting. Jag har Rikers. Woo! Rikers. R5. Rikers. Plektrum vet jag ligger här. Så det borde de andra också ligga här. Eftersom det är inom samma krets. Här tror jag. Bingo. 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 Nej. Insidan. Ja, här. Yes, här är den. Okej, här är Rikers. R5s. Autograf. Plektrum som jag fick. Var det förra året? Ja. I oktober. Nej, 2 år sedan måste det väl ha varit. Var förra året? Förra året nu. Ja, nu måste det nog ha varit. Ja, i alla fall, här är den som jag lyckades få tag på. Oh my god, alltså det är han. Det är han. Oh my god. Oh my god. Så den är där. No! Oh my god, den är där. Han ska se honom. Like a strong gust of wind. Oh, or a cyclone. Oh, or... It's a binary. Alltså, oh, perfekt. Nu kommer det. It's a binary. Hang out with all your friends in Austin and Ali every afternoon at 5 past. Ja, Selgum. Hon har också varit på frishuset. Den är här. Så då borde ju den, eller de som är relaterade till R5 också ligga här. Halsbandet och löpsyrorna, tänker jag. Jo. Men jag hittar inte dem någonstans. Jag är jättestressad. Vi har massa saker att göra. Jag har inte alls tid med det. Vad kan det vara? Var kan de vara? Fundera på vad jag kanske kan ha lagt då. Eller häng. De ligger inte i någon av väskorna. Ska kolla en gång till. Det kan vara så att jag har missat det. Någonstans. Här på trädgård. Jag hade väl den där väskan förra gången. Eller de kanske är slut förresten. Jag tar ju slut rätt fort de där små läppsidan. Nej, det kanske här då. En lådan kanske. Här då. Alla tjejerna där inne i söta. Jag beträder god. Nej. Jag är helt svettig. Stressad, för jag måste hinna hitta den. Innan imorgon bitti senast. Hjälp mig. Jag kollar här en gång till. Halsbands, hörnan. Everything is not what it seems when you get what you want. If you want a streams, you matter. You get into trouble if you go in the streams. Everything is not what it seems when you get what you want. That is simple to me.
We can't be not so much but the balance of things. What it seems. Woo! Åh, oh, jag ska kolla här en gång till, annars. Åh, oh, vet jag inte var den är. Åh, oh, jag måste ju ha den. Men vi måste ju ha den, Morgan. Hittar du den? Nej. Jag hittar den inte. Men vi måste ju ha den, Morgan. Jag vet. Om. Den är inte är bakom förtöljen. Är den där? Nej. Har du tittat noga där uppe? Ja, julkalendern är borta. Ja, R5-sakerna är borta. Hur många gånger har du tittat? En gång. En gång. Upp och titta igen. Ja, visst. Är den där? Nej, den är inte här. Morgan. Vad är det? Du har ju slått in julkalendern. Har jag slått in julkalendern? Men herregud. Hade jag slått in den? Nu kollar jag. Kanske ta av en för en och kolla. Apple tree. Jag kollar en extra gång. Apple tree. Det är så ett hjärta som det står R5 på. Se till om ni ser någon. Nej, jag får panik, jag hittar inte. Nej, men då vet jag. Nu har jag letat precis överallt. Jag vet inte fan vad det är. Jag ska kolla skrivbordet en gång till. Hon ligger så här under så här pianot och grejer, för de rullar under där ibland. Jag kan ligga där under. Jag måste flytta på alla de här. Åh gud, vad gubbigt med vänt. Men som de här. Åh, men det orkar inte jag. Alldeles. Okej, vi kör. Vi kör. Go ahead. Om de inte är där, nu vet jag inte var de är. För jag vet att de är någonstans. Jag måste ju. Men jag måste ju ha den. Jag måste ju ha den. Men det här är inte bra. Det här är inte bra. Nej. Jag tittar med dess. Stenar. Jag köpte henne så fan. Au. Åh, svettas av all värme. Stress. Jag har blivit lite mindre stressad. Jag tror att det hjälpte också att leta. Göra det jag ska. Det som är så svårt med min ADHD-struktur. Men det jag tycker det gick riktigt bra. Det bara gick riktigt bra. Och att jag städar också. Samtidigt. Det är ju då. Och då minskar också stressen. Men gud, jag vill inte sätta dit. Det var så skönt. Titta vad skönt när jag var borta. Äntligen. Stressen bara minskar. Det är så skönt. Nu kommer jag åt tangentbord också. Nu kan jag förhoppningsvis spela musik igen. Men jag ska fortsätta leta. Så kommer jag tillbaka sen. Puss! Nej, jag svettas. Jag måste byta om. Det här går inte. Det här går inte. Jag måste byta om. Gud, jag svettas. Men det får inte ni vara med på. Oopsie. Cliffhanger. Stora tuttar, de växer hela tiden, så blir som Bianca. Bianca vagrar sig om och jag gör mitt lilla scenombyte. Så, nu kan ni titta igen. Alltså, de måste ju vara någonstans. Nu har jag letat. Nu har jag letat precis överallt. Jag hittar inte dem någonstans. Oh, det här är otroligt. Jag måste städa. För då kommer ofta fram. Då kommer ofta alla saker man letar efter fram. Vare sig jag vill eller inte. Vare sig jag orkar eller inte, så måste jag städa. Det här går inte längre. Men jag har bara inte tid. Så fort jag får tid ska jag göra det. Nu ska jag börja jobba också. Men jag har halvtid. För att jag har inte tid med mig. Och det är så jobbigt. Då måste jag ADHD-strukturera ännu mer. Och bara välja ut det viktigaste och göra, i livet att göra. Men då så fort jag får tid ska jag städa. Jag är så stressad över att jag ska göra. Så jag passar på att vila upp mig en vecka. Medan jag kan. Innan jobbet och strukturen börjar. Just det, jag håller på att glömma. Jag måste ju ladda min laddare också. Så jag är fullt redo imorgon.
Yes, jag kommer ihåg. Vad bra. Perfekt. Ja, oh my god. Idag, ikväll ska jag gå på R5. Med mina vänner. På Fryshuset. Åh, oh, det ska bli så kul. Alltså massa, åh, oh, Disney. Eller en Disney-stjärna. Oh my god. Ross, Lins, Austin and Ally. Oh my god, det ska bli så kul. Andra gången jag ser dem. Hit ska jag ikväll. Här är kolonilotten. När jag för en gångs skull kan sitta still. Måste jag röra på mig. Nu förstörs ju hela det där. Nu kan man inte kunna sitta ner igen. Då måste jag bara röra på mig igen. Det går inte. Sitter jag, då måste jag verkligen sitta. Och röra på mig, då måste jag röra på mig. Så är det bara. Men så är det att ha ADHD. Precis. Alltså jag måste byta byxor. De här är alldeles för tajta. Och sen är det ju kallt med hål där också. Ah, vad varmt det skönt det var. Ah, tomatsoppa, min favorit. Nu för tiden. Vi kan gunga, du och jag. Vi kan sjunga, tjalala. Jag är gung, men kanske bara för en dag. Åh, nu börjar det närma sig. Konserten med R5. I'm so excited.